Foto Per Wiklund, BILDBIRNSPORTBLADET 15 mars 2018 klockan 13.37. Storklubben Pixbo har drabbats av kvartsfinalfrossa och har bara vunnit 3 slutspelsmatcher på 3 år. Lyckas man skrämma iväg kvartsfinalspöket i år? Jag vet inte vad sådana spöken är, säger Martin Östholm. Pixbo tappade en del spelare inför i år och var nederlagstippade av många, trots det slutade man 3 i tabellen, en överraskande bra placering. Nu väntar slutspel och kvartsfinalmöte mot Mullsjö. Det är det här man längtat efter hela säsongen, säger Martin Östholm, men slutspel innebär inte bara positiva saker för Pixbo. Laget har åkt ut i kvartsfinalen 3 år i rad och bara vunnit 3 slutspelsmatcher under den perioden. Det är trots att man vann serien 2 av åren, kvartsfinaldags borde betyda ångest. Ja, de senaste åren har vi gått in som favoriter, men det gör vi inte nu. Ur den aspekten är det ganska skönt. Det var ingen som tippade oss högt inför i år och det är ingen som tror på oss nu. Vi slår ur underläge. Jag vet inte vad spöken är. Finns det ett kvartsfinalspöke? Jag vet inte vad sådana spöken är. Under mina första år i klubben så gick vi alltid till semifinal, men inte längre. Men då pratade ingen om semifinalspöken. Det där verkar bara finnas i kvartsfinaler, men ska man vara kritisk mot Pixbo och mig själv så har vi inte levererat i slutspelet senaste åren. Vi har inte varit bra nog. Varför? Vi har inte haft material att spela den innebandy vi försökt spela. Spelidén har levt kvar sedan Pixbo hade 10 landslagsspelare. Nu har vi 1 eller 2, vad talar för trendbrott i år? Nu har vi bytt spelsystem och spelidé och ändrat mentalitet. Vi har större fokus på försvarsspelet i år. Kunde inte bry mig mindre, när SSL-spelarna fick frågan, vilket lag blir årets negativa överraskning, inför säsongen så svarade överlägset flest Pixbo, jag kunde inte bry mig mindre, säger Östholm. Det är många lag som åkt på duktiga käftsmällar mot oss och de får gärna fortsätta att inte tro på oss. Samtidigt lägger Östholm över favoritskapet på Mullsjö, trots att Pixbo kom före i tabellen och har hemmafördel, jag tycker inte det är någon tvekan om att de är favoriter. Enligt dem själva och experter så är de guldaspiranter, vi går in som underdogs, vilket lag blir årets negativa överraskning? 1. Pixbo 32,6%, 2. AIK 12,1%, 3. Linköping 12,1%, 4. Helsingborg 12,1%, 5. Växjö 7,6%. Asterisk 134 spelare har svarat på enkäten som gjordes inför säsongen 15 mars 2018 klockan 13.37.